Vad tycker ni om min racer? Visst är den häftig? Och lite konstig? Ja, men folk har så mycket konstiga saker nu för tiden. Och gör så mycket konstiga saker också. Som att tävla i folkrace till exempel. Fast det är ju kul. Det tycker Sara Edström i Skedshult och Joakim Gnipe i Fors. Och Stefan Andersson i Märsta. Tillsammans med många andra har de skrivit till Lilla Sportspegeln och önskat sig just reportage om folkrace. Ja, hyggliga som vi är så uppfyller vi förstås de önskemålen också. Det här är bilder från en folkrace-tävling i Enköping. Det här ser ju ganska våldsamt ut. Bilarna både krockar och välter. Men de går faktiskt inte fortare än 40-50 km i timmen de här bilarna. Och förarna sitter ordentligt fastspända som tur är. Det är inte precis den nyaste och finaste bilen man ska använda till den här sortens tävling. För som ni ser blir bilarna rätt hårt åtgångna. Det sliter nog mer på bilarna än på förarna, detta folkrace-tävlande. Och för en del slutar det så här. Jag tog min lilla fina bil och körde in i studion och parkerade. Här nedanför Ulf och Linda och Robert. Vad gillar ni min bil? Fräsig. Tycker du det? Ja. Du då, Robert? Ja, nu är det häftig. Har du sett en sån här någon gång förut? Ja, i TV någon gång. Jag ska väl säga att det är faktiskt inte min bil det här, utan det här är ett utställningsexemplar som jag har fått låna bara över dagen. Skulle du vilja ha en sån här? Ja. De är väldigt, väldigt dyra. Så att det är nog inte något egentligen att önska sig. Så får man bara använda dem när man kör inom inhägnat område, så man får inte använda dem ute på gatorna. Ni är här, Linda och Robert, för att ni ska tävla. Och det innebär att vi idag kommer att få en mästare i Lilla Sportspegelns fråga. Men nu ska vi titta på några svenska mästare. När burfågel-SM gick i helgen så vann de här fåglarna papegojklassen. Det är solparakiter. Och de fick guldmedalj för att gruppen är mycket lugn, en utmärkt familj. Och så har de väldigt fin kondition, tyckte domarna.